I Edens lustgård har Nelly erövrat titeln som Eva. Robin slog ut Pontus i en tävling i logiskt tänkande. 10! 7! Och har därmed lyckats behålla sin position som Adam. Nej, grymt. Tack. I Robinson har det nyligen varit öråd. Rickard var tvungen att avböja erbjudandet om en ny chans i Edens lustgård. Istället blir det en annan utmanare som kommer att ta hans plats. God morgon, Nelly. God morgon, Robin. Gud, vad fort tiden egentligen. Tycker du tiden går fort här då? Men när jag tänker efter så har det ju faktiskt gått fort här på er. Dagarna känns ju långsamma, men på något vis så känns det inte som att jag har varit här. Det känns som att det var ganska nyss som jag kom gåendes hit ju. När jag frågade dig sist hur länge du skulle kunna tänka dig att stanna på Eden, vad sa du då? Ett halvår, aldrig. Alltså jag ångrar mig lite. Nu när Pontus inte är kvar längre så... Jag är glad att det var Pontus som åkte istället för Robin. För att jag och Robin, vi kan lita på varandra. Och vi har en skön känsla här i lägret. Det känns som att du och jag har en fördel här. För tänk vad mycket vi hinner snacka och umgås till skillnad mot de andra i ett tjejläger och ett killläger. Ja. Förstå om vi kommer tillbaka, vilket starkt par i tävlingen. Mm. Nej, ska vi gå upp och göra ordning och fixa lite? Kolla näten och sådär. Vi får ta och göra det, va? Det bästa med jag och Nelly det är att vi respekterar varann och vi delar upp sysslan väldigt bra. Hon klättrar i träd, hon hackar frukt, hon gör eld. Nej, hon är grym här faktiskt. Jag är glad att jag har henne nu när jag är skadad. Om du tar det så lyfter du upp det på land och ser vi. Ser du något? Ja, pirre. Där! En liten akvariefisk. Bättre än ingenting. Ja. Fan vad grymt! Oj, oj. Där då. Och kanske en till. Få några till, då kan det ju bli lite käk. Vi får hålla koll under dagen. Grymt. Vi lägger ner vatten så lever de. Det bästa med Robin det är att vi verkligen har hittat hur vi kompletterar varandra. Att vi har våra rutiner här nu och båda behöver lite egen tid ibland. Vi behöver inte prata hela tiden, men när vi väl pratar så pratar vi mycket. Och, ja. Vi kompletterar varandra bra här tycker jag. Vi lägger här en egen akvariefisk där. Ja. Tycker vi har det fint här ändå. Det här är jag. Det är femstjärnigt ju. Ja. Jag stannar här på Eden. Nu har jag rekordet i antal dagar här. Och jag har rekordet i antal vinster. Så det känns kul att försvara den här stranden med Nelly. Det här känner man sig som en gladiator. Grattis. Tack. För man måste klara av alla motståndare som kommer. För de vill också vinna. Jag känner mig lite som Maximus. Jag måste dö eller döda. 10! 7! Jag känner mig inte så nervös inför nästa gladiat som kommer travan och så här. Det ska bli skönt för de kommer ju ändå komma. Så att jag hoppas på att de kommer snart. Det är lite dagens höjdpunkt när det kommer någon ny. Hej! Hej Linda! Hur är läget? Bra, hur mår du? Tråkigt. Jag hade verkligen sett fram emot att vara kvar till slutet. Liksom. Mm. Men du förstår, jag tänker skicka in dig igen. Ja. Nej. Jo, för så här är det. Igår så åkte Rickard ut i örådet. Okej. Okay. Så han skulle egentligen ha varit på Edens lustgård idag. Men han blev sjuk i natt. Så han måste hem. Han kommer inte att kunna fortsätta tävlingen. Men du är ju stark. Och du är den som sist åkte ut före honom. Så du ska in i tävlingen igen. Men jag åker alltså in precis som tidigare tillbaka dit där jag var. Liksom, och sen... Du kommer att få fortsätta kämpa. Ja, det är klart. Det kan hända att du åker ut igen. Ja, precis. Men du har en ny chans att ta dig hela vägen tillbaka. Jag känner väl så här. Jag har redan blivit utrustad ifrån Robinson. Så jag kanske inte känner mig riktigt värdig att vara kvar. Nej, vi kör. Det är bra! Jag tänkte väl en bra stund, men till slut svarar jag. Tack så mycket. Och barnen får du träffa sen? Absolut.
inte långt kvar. Nej. Lycka tack, till nu så tack, ses tack. Vi framöver. Vi. Hoppas jag. Hej då. Hej då. Då har man inte energi till att göra något speciellt. Nej. Ingen motivation. Nej. Men det beror på om det kommer någon hit. Ja, det verkar inte så. Tänk om vi ska gå här i flera dagar och inte dyker upp någon. Nej, så ofta vi bara. Någon hemma här? Vad var det där då? Hej! Nej! Hej! Hey. Oh. Är du tillbaka? Vad fan hände här? Jag väl. Nej, vänta du? Nej. Tjena. What? Kul att se dig. Det är sommar. Det var inte igår, Jon. Jag ska berätta för dig. Tjena. Jag trodde jag skulle åka hem. Ja. Sen i alla fall så fick jag i morse reda på att en person har brutit tävlingen. Ja. Och Linda frågade om jag ville ta den platsen. Eftersom okay. Det fanns en över. Jag tog ju chansen, självklart. Så är det. Jag var... Att Pontus kom tillbaka känns sådär. För Pontus är en stark spelare och ja, vi vill ju sluta den efter den för att vi två ska komma till, tillbaka till tävlingen. Så att, det är tufft. Ja. Nu är jag här är i alla fall. Det är inte meningen att du ska här. Nej. Helt enkelt. Men jag har en present med mig i alla fall till oss alla tre. Så öppna ni locket får ni se vad. Man blir så chockad när man hörde dig här. Vad tror du det är? Ingen aning. Inte heller. What? Är det sant? Åh, herregud! Vad är det här nu? Det är chips. Jag tror inte att Robin och Nelly blir sura på att jag kom tillbaks. Åh gud, vad trevligt ja, hörni. Fantastiskt. Men jag tror att Robin känner sig lite snuvad eftersom han vann över mig i den här duellen. Skål hörni. Skål. Det var trevligt. Mm. Jäkla chockad blir när du kom tillbaka. Hur känns det när han kom tillbaka? Nej, det känns inget bra såklart. Jag känner ingen glädje någonstans just nu. Bra! Nu är pappa Pontus tillbaka. Men jag tycker han är en skön kille så det är fortfarande kul. Jag tycker det är kul när det händer någonting. Ja, jag är jävligt lack. Det var ganska skönt när Nelly och Pontus drog iväg och fiskade musslor där. Fick jag lite tid att tänka för mig själv. Och ju mer jag tänkte, ju mer förbannad blev jag. Då hann jag smälta hela situationen och jag tycker att den är jävligt orättvis mot mig. Ja, fan, han har åkt ut från örådet Pontus och han har blivit utslagen här och så är han tillbaka igen. Liksom hur många chanser, hur många liv kan man ha här? Ja, jag är jävligt lack. Jag är absolut inte den som ger upp, men ju mer jag tänkte på det, ju mer förbannad blir jag. Och det sänkte min motivation som fan. Ja, det ledde ju lite mat i alla fall. Ja, oh ja. Tänk på de stora. Ska vi lägga dem här eller? Hålla Robin! Ser ni något? Massor. Med muskler? Ja. Ja. Fan vad nice. Sjukt nice, men ska jag börja fixa vatten och grejer så börjar vi koka. Ja, kör. Men kokar du igång vattnet så går jag ut en sväng till då. Ja, absolut. Vi köper det. Kör hårt nu! Yes. Men du håller på att fixa frukt. Ja. Fan vad sjukt, hur känns det när han kom tillbaka? Nej, det känns inget bra såklart. Nej. Jag slog ut honom i... Fan vad lycklig du var över det. Igår, och sen så kom jag tillbaka, hur många lik kan man ha? Det här är ändå en tävling, han hade på hans andra chans. Han har blivit utdelad i öråd, han blev utslagen här, han är tillbaka idag igen. Jag tycker det känns jävligt fel. Det känns inte som att vem annan har fått tredje chans liksom. Och grejen är att du var ju så glad för att han är en av de starkaste spelarna som finns i... Ja, exakt. Han var kanske mitt tuffaste motstånd. Nu ska jag behöva duellera mot honom igen, eller? Du får inte gå ner dig för det här, utan nu måste du hitta motivationen igen och
till honom som att det skulle ha varit en annan motståndare från andra laget eller från killen. Ja, men jag har redan slagit ut honom en gång. Ja, då kan du göra en gång till. Du vet att du har mig på din sida i alla fall. Tack. Jag tycker det är konstigt att Pontus tog den här chansen i och med att han åkt ut som åkt ut och är ändå här igen. Det här är, nu är han död. Han tappar, han har tappat motivationen som jag. Men du är inte död än. Nej. Det var hans liv det. Han hade bara ett liv. Jag har fortfarande Nelly på min sida, vad hon säger i alla fall. Men jag känner ingen glädje av det just nu ändå. Det här var ändå hans andra chans och då tycker jag att då har tåget gått liksom. Så att jag känner ingen glädje någonstans just nu. Fan vad bra! Nej. Nu är pappa Pontus tillbaka. Får vi fisk till middag igen. Den var ju rätt stor. Det är bra. Alltså vi kommer ju typ kunna ha buffé ikväll. Om det skulle bli tävling framöver mellan Robin och Pontus och Pontus skulle vinna, skulle jag självklart ta det ganska hårt. Bra. Jag och Robin har blivit så pass tajta och jag ser verkligen honom och mig som framtida partner i spelet. Vilket gör att det kommer bli tufft. Nästa vecka fortsätter Robinson-äventyret i sjuan. Där möts deltagarna av ett glädjande besked. Och det är äntligen blivit dags för en sammanslagning. Men det innebär även nya hinder. Min största farhåga nu med sammanslagningen, det är att jag inte har någon att spela med. Så då måste jag försöka smöra in mig hos någon av de där andra tölparna. Även fast hur kul det kommer vara med killarna så kommer de ändå se mig som ett hot. Det är både positivt och negativt. I Edens lustgård blir situationen mer krävande än någonsin. Pontus börjar känna nu att han är rejält utmattad. Han blir yrna, ställer sig upp och han har liksom ingen energi överhuvudtaget. Så att det går snabbt ut för nu. De hårda livsvillkoren blir allt svårare att övervinna. Dessutom kommer jag på oannonserat besök. Hej, hej. Följ utvecklingen här på TV4 Play.